I just want to say from the bottom of my heart, I'd like to take this chance to apologize to absolutely nobody. The double champ does what the f*** he wants. Nu är det cancelable igen. Hej, hej, hallå och välkomna till Käftsmällspodden Malmö Edition, en podcast om fighting. Jag är Sveriges svettigaste MMA-reporter Sebastian Wendel Martinez. Med mig har jag en herre som har brunt bälte. Ja. Brunt bälte i BJJ och det bältet är lika långt som hans shorts i nuläget. Mr. Ali Faraj. Och det är varmt i den här studion och då är det inte bara på grund av vår heta gäst. Men han är en av de hetaste talangerna i Malmö just nu. Både inne i buren och förmodligen på Tinder också. Mr. Ali Yazbek! Inte på Tinder. Bara på gatan. Han är tagen. Ah, du är tagen. Okej. Ja. Då har du gjort någon... Annars får man den här. Jag måste säga det direkt. Då har du någon lyckligt lottad där hemma. Så verkligen, det kan man säga. Härligt att äntligen ha dig i studion. Du har varit lite planer på att göra lite fler saker med dig, men flera matcher har just ställts in. Det var Zone, det var... De MMA-färörarna som var på gång också mot en norrman, yeah. För mig, Simon Grottom, eller? Nej, det var mot en dansk. Var det mot en dansk? Mot en dansk, Jonas någonting. Jonas Troost? Minns inte exakt. Ja. I alla fall, det var väldigt mycket otur. Och det var på väg att gå in i samma spår här, för du har match på FCR 17 i Uppsala den 9 september. Du skulle med Shoaib Carrara Karami. Han drog sig ut, men som tur är har de hittat en ersättare i form av Kevin Osorio som gör comeback efter snart 3 år. Jag tror det var november 2019 som han gick sin förra match. Covid tog hårt. Covid tog hårt på många. 4 år blev det. Ja jävlar, vad tiden har gått. Ja, du klarade mattekuggfrågan, det var bra där. Från att läsa ekonomi, mannen. Okay, det var det bra att du gjorde det. Vad är 5 gånger 5? 25. Okay. Vad är 5 gånger 105? Nej, det vet jag inte. Där fick vi dig. 525. Bra. Quick math. Men så, hur känns det nu att äntligen vara tillbaks? Det är inte fight weekend, men det är inte långt ifrån. Det är 2 veckor härifrån. Formen verkar vara på plats. Allting verkar vara på väg i rätt riktning. Hur är det att vara tillbaks i den här pre-fight-känslan nu? Underbart. Det blir bättre och bättre för varje gång. Alltså. Då jag gjorde min comeback, om man vill kalla det så, i Rosengård. Alltså det var ju en amatörmatch i sig, men man har ju en training camp inför det också. Och då var det väl okej, och sen mot Abbe så var det lite bättre. Sen senaste matchen jag gick, det var skit. Alltså det var nog den sämsta, vad vill säga, formen jag har varit i på väldigt länge. Men denna här har det varit 9 veckors stenhård träning. Ja. Alltså nästan 200 timmar har jag nog lagt ner på detta här. Hur kommer du säga att förra formen inte var så bra? Alltså det var ju, jag hade ju den matchen med Elias när han drog sig ur en vecka innan. Och jag hade ju tränat som ett monster sedan januari till april. Mm. Alltså verkligen som ett monster. Och dietat och kommit ner i vikt och allt sånt här. Sen när matchen, alltså dagen innan jag ska börja vattenbanta och börja waterloada, så får jag samtalet att matchen är inställd och jag fattar att jag kommer inte få någon match. Och jag bara hamnade i den största dippen någonsin. Alltså det var ju, alltså att ha en uppladdning på så lång tid och sen bara, det bara inte faller igenom. Alltså jag har nog inte mått så dåligt på riktigt länge. Mm. Och sen så bara inför den andra matchen, det var ändå rätt så kort in på en månad efter eller något sånt. Jag bara hade inget i mig. Alltså jag fick inget utlopp för det jag hade laddat upp i så många månader. Så jag kunde typ inte recharga. Men jag är ett proffs. Alltså jag gör mitt jobb när jag kommer in. När dörren stängs, jag kommer vinna. Mm. Ja, det gjorde du ju. Du mötte Hamadara, striker från Finland. Och första ronden, jag minns inte minutslaget, men det tog inte lång tid innan du tappade ut honom. 2 minuter, exakt. Två minuter. Ja.
Damn, one, typ introduktionen till den här podden tog längre tid än den matchen. Så. Men det var det jag skrev på i min Instagram. The highlight is longer than the fight. Det är en liten highlight. Men det gick ju bra. Alltså, när det är match, alltså, många folk är duktiga på träningen eller okej på match. Alltså, när jag är i match, vem du än tror du har tränat med eller haft med att göra på mattan, det är en helt annan snubbe i match. Mm. Där är jag där bara för att vinna. Och jag kommer vinna och jag kommer göra det som behövs för att vinna. Men det du sa också om att du laddade upp inför Eli Elias. Och sen så blev den inställd. Och sen så dippade. Och sen så fick du en ny match. Det måste ändå vara riktigt jobbigt att man förbereder sig mentalt i många veckor innan. Mm. Och sen så släpper man det helt. Och nu ska du på ett kort tid komma tillbaka i det där och liksom tvinga fram hela processen på nytt på kort tid. Det måste vara riktigt jobbigt. Ja, jag glömde ju tillägga. Jag fick ju den i Färöarna direkt efter Elias. Mm. Och där hade jag kanske 10 motståndare. Som jag bara tackade ja till allt. Alltså jag bara tackade ja till allt hela tiden. Och jag blev galen. Alltså okej, alltså klart. Du vet så, jag tror på mig själv skitmycket, men man börjar tveka, alltså man börjar övertänka hela tiden, fan, ska jag möta han? Okej, kolla hans stil, hur matchar det ihop med mig? Så det var så det som fuckade mig. Alltså, från Abbe tills den förra matchen, jag hade kanske en 12 motståndare, alltså, som jag bara tackade ja till. Och jag bara tänkte, alltså han här snubben är ju sjuk, jag vill inte köra mot han, i min hjärna. Men för mig är det så att det är fuck it. Alltså när det är match, det är match. Och när jag har signat kontraktet, då vet jag att jag kommer vinna. Jag gör det medvetna valet. Jag vinner. Mm. Låter som lite visualisering och kanske manifestation och sånt också. Att det, efter ett tag, det man visualiserar skapas på något sätt. Definitivt. Och det har tagit många år för mig att komma hit. Alltså, jag har ju varit duktig länge. I många år har jag varit redo för att gå proffs. Men jag har aldrig riktigt. Det har hänt många grejer i livet som har gjort att jag inte har kunnat ge allt jag har velat. Och genom att visualisera det är en grej och genom att bara tro på mig själv mer och ta ansvar. Det är det som har varit den största skillnaden detta här året sedan jag gjorde min comeback. Mm. Jag blev vuxen. Jag tog ansvar. Jag vet att jag är den enda som kan göra detta för mig själv. Och när man tar det och förstår att du är den enda som kan jobba, då känns det som om du kan ta det till nästa nivå. Och om vi börjar från början lite grann. Jag minns ju först att jag såg dig Frontier MMA, Rosengård Centrum. Jag skäms för att säga hur många år sedan det var just nu, för det avslöjar min ålder. Året var 1978. Nej. Men det måste väl vara säkert 10 år sedan nu, mer kanske. Ja, till och med. Mer. Nej, jag började april 2013 började jag på Frontier. Oh, det är fan strax över 10 år bara. Ja. Nej, exakt. Damn, har jag blivit så gammal? Det är bara 50 bastmannen. Ja, det är sant. Det är 50 i nya 20. Så 100%. Men vad var det som fick dig att komma igång med kampsport till att börja med? Alltså jag har ju alltid älskat kamp. Alltså jag har nog inte alltid varit en riktig konfliktmänniska på det sättet att jag älskar det där att vara arg på folk. Alltså jag har ju temperament, ska jag inte ljuga. Men jag har inte varit nödvändigtvis så den allra tuffaste, the biggest dog, har jag varit i alla mina kretsar, det ska jag inte säga. Men jag har alltid älskat det där med det fysiska, trycka och kasta och du vet, så brottas och ha sig. Så när jag var typ 10 så, ja, min pappa var busschaufför, han fick väl någon gubbe som var på bussen som sa till han att vi har en liten jiu-jitsu-klubb här i Solgatan i Kirseberg. Och det är inte den där combat jiu-jitsu, det fanns en ännu äldre så, som var exakt vid skolan. Så jag brukade åka rullor dit och göra mina kullerbyttor och göra mina fall och sånt här. Och det var där resan började. Och sen så sen körde jag lite jutsu, den där på combat jutsun. Sen så gick jag vidare och körde, sen slutade jag väl. Sen körde jag en termin boxning. Gick någon diplommatch när jag var typ 12 kan jag måste ha varit. Körde lite judo. Och sen så hamnade jag på vår fritidsgård i Segevång. Och då fanns det en kille där som hette, eller man rättare sagt, som hette Ridda, som hade från Göteborg, som hade vunnit SM i judo. Så han började visa oss lite tekniker och sånt. Och vi kollade UFC och det var då John Jones hade precis börjat. Så då gick jag kanske 9. Så vi tränade på vår fritidsgård själva. Så. Och sen så tappade jag det.
börja dumma mig, om man vill säga så. Men sen så vänster höger så hittade jag Bobby. Och sen där så bara tog det fart. Ja, så det är en väldigt bra första mentor att ha, Bobby Sundell. Alltså det, han är verkligen så här MMA Sveriges farbror eller någonting sånt. Verkligen, liksom, verkligen. Väldigt pedagogisk, och ja, det var hans stil som verkligen drog in mig också på Frontier. Men ändå så ger grappling så mycket skit. Vadå? Yeah. This guy. Bobby Steele drar in mig och varje podd, mannen, varje podd. Pyjamas hit, drar går dit. Jag bara säger... This guy's a phony. Jag bara säger... man kan dras in med en grej och sen hitta kärleken till något annat. Absolut. Visst är det så. Det finns många kärlekar i MMO man kan hitta. Absolut. Och man hittar nya varje dag. Ja. Jag kastar också pyjamasen ett tag sen. Alltså, fuck den. Deluxe. Ja, men verkligen. Jag tänker alltså, det brukar jag ha när jag ska lägga mig. Det är, de flesta brukar jag. Yeah. När började du gå banan av att typ, okej, detta är nog mer någonting som jag ska hålla på med för sådär sportaktivitet. Detta är någonting jag vill tävla i. För att det är inte som att gå någon träningsmatch i fotboll, liksom sparka en boll. Det här riskerar du ändå hjärnskakning eller till och med värre saker. Mm. Berätta om det klivet. Alltså, det börjar ju på fritidsgården. Jag kollar ju mycket GSP's highlights, Fosaldos highlights och sånt på vår dator där på vad vi kallade chilluten i skolan. Och jag bara, man, jag vill ju bli så. Och så minns jag, fanns det en fritidsledare där, jag kommer inte säga hans namn. Men han bara, du kommer aldrig bli något sånt här. Och ja, det dödade inte min dröm på något sätt. Det var sånt, jag ska visa dig. Men sen så, ja, jag tappade ju hela det. Men sen, första dagen jag kom till Frontier, så började jag träna direkt 7 dagar i veckan. Alltså då tränade jag på riktigt måndag till fredag. Hela tiden dubbelbörd. Jag minns att jag brukade gå till de morgonträningarna. Jag minns det klockan 6-7 på morgonen. Efter typ 2 veckor. Jag bara okej, jag kommer. Jag blev helt maxad av Emil och Martin och alla manglar mig. Men jag visste från dag ett. Speciellt när jag kom till Frontier. Alltså detta, jag älskar detta. Det fanns ingenting som jag älskar så mycket. Alltså det var mer än att bli kär i en kvinna. Alltså det var bara så... Alltså, jag kan inte förklara ordet, men jag älskar det sedan dag ett. Jag visste direkt att detta är vad jag vill göra. Det finns inget annat jag tycker är lika kul. Utan att sätta orden i din mun nu, men jag kan tänka mig i så fall, för om du säger att ja, men du var inte nödvändigtvis den som initierar konflikter och så, men du hade alltid en kärlek för kamp. Och jag tänker mig så, okej, så du hittade nu ett forum där du kan kämpa med folk, men efteråt är ni fortfarande vänner. Och ni blir bättre varje dag. För många... Kan det ha med det att göra i alla fall? Jag vet, för mig var det mycket så definitivt. Att man kan liksom kriga med varandra, svettas, slita av varandras armar. Någon däckar i ett hörn där borta. Någon blir sopad av mattan för att de har fått att träna med. Men alltså, fattar du vad jag menar? Kan det ha bidragit till alltså, just att det är kontrollerat kamp. Man är vänner efter att man blir bättre. Man blir faktiskt alltså, djurigare på ett sätt. Ja, det har jag aldrig tänkt på det sättet, men det kan definitivt vara en väldigt stor bidragande faktor till det. Och att jag hade något på tråden, men fy fan, det där är sant. Alltså, och sen så får man ju vara elak där inne utan några konsekvenser. Alltså du vet, jag kan vara en fitta utan att någon säger någonting. Alltså, det är helt okej. Okay. Alltså alla har ju lite av en dark side på något sätt. Alltså. Och sen så helt plötsligt så kan man köra C-grip och lite sådana saker. Yeah. Och det är typ, Darth Vader, C-grip. Det är Alexander Brodor som lärde oss den. Och det är mycket bättre namn i det andra namnet som finns. Jag tänkte på det. Men ja, alltså jag tror många har det, för att ingen går runt och typ fött som ett helgon direkt. Nej. Alltså alla har... Alltså det är därför vi har veckans käftsmäll på slut. För att alla har någonting som gör en lite irriterad, sur, vad som helst. Och de sakerna byggs ju upp, och att få ett utlopp för det är så viktigt. Och jag önskar att... Jag vet inte riktigt vem i Sverige man ska lägga skulden på, men kanske lite staten, lite kulturen sådär, att kampsport och Sverige borde vara närmare än vad det är. För att Sverige är så otroligt bra på kampsport. Relativt till liksom hur stort landet är och sånt. Men så har vi också liksom en stat som lägger noll värde i det. Ser det fortfarande som bara osanktionerat våld. Och inte vill gå in och sponsra på samma sätt. Alltså det är så synd. Alltså, jag har ingenting emot de som kör långskidor och vad som helst där uppe. Men det är lite sjukt att de kan få typ en sponsring och en backning från vare sig det är kommun eller företag. Men
så har vi typ proffsfighters som knackar på dörren till UFC som måste gå ner på knä för en liten sponsor från någon lokal bensinmack. Mm. Liksom, det är sjukt frustrerande. Är det någonting som du har tänkt på också, att liksom det känns som att kampsport Sverige är ständigt i uppförsbacke mot alla andra sporter? Ja, definitivt. Alltså jag är inte i närheten av att kunna leva på denna sporten. Inte ens lite. Mm. Alltså jag gör detta här på grund av ren kärlek. Alltså jag tjänar ingenting på detta. Alltså de här små pengarna jag får för matchen, det täcker typ maten när jag är där. Knappt maten som när jag är på tävlingarna. Och då ska jag köpa till mina tränare och allt sånt här. Alltså, men det är 1500, vad fan är när jag får? Det räcker inte. Mm. Men jag får bara göra det bästa av det, för jag tror på mig själv att jag kommer kunna tjäna pengar på detta. Det är, du vet, så vissa, jag vill bli mästare, jag vill ha ära, jag vill ha det. Jag vill ha det där bara för att där kommer pengarna. Jag vill inte ha det för att jag vill inte vara känd. Jag vill inte kunna gå på gatan och... Jag kollar nu på den här At House with the Furies eller något sånt. Alltså, fan vad bull för hans unga när han är ute där och alla ska komma och någon sa till han Anthony Joshua will kick your father's ass eller något sånt. Jag vill inte ha det. Jag vill bara pengarna så jag kan göra det jag gillar varje dag. Och det är att träna och tävla och få den rushen ifrån tävlingen. Men ja, vi får ingen support från någon. Alltså noll. Och sen är det ju också lite så, det är alltså det där lilla svenska, man ber inte. Alltså man ber inte om hjälp. Yeah. Och fast när jag är blatte och här från Malmö, arab och allt sånt. Men jag har väl införlivats lite i det också. Att jag inte ber om så mycket som jag egentligen bör kunna. Och när man väl gör det, man skäms lite. Mm. Man skäms och ber om sponsring här och sponsring där. Men vi borde få mer stöd. Alltså nu säger jag bara fotbolls-VM. Vad händer? Ingen kollar på dessa här bröderna som spelar fotboll, men ändå pushar de det upp i ditt ansikte. Varför? Jag sitter där och sliter lika mycket som dessa, men jag får ingen push. Ni bara pushar er agenda, men ni pushar inte oss andra. Ja, men verkligen. Det är en väldigt tydlig favorisering i sporter. Liksom, jag skulle säga i stort sett alla sådana friidrotter också. Jag hatar inte på det. Kul för, alltså, om du vill köra längdhopp, cool. Kul för dig. Men alltså, man kan ju inte påstå att de sliter mer än vad du gör. Men ändå så är det en totalt annan liksom, supportsystem, uppbackning. Alltså bara så som man belyses. Mm. Liksom, man ser inte artiklar i mainstream tidningar och sånt om kampsport. Det är synd. Man kan se liksom typ sådär... Svenska U21 handbollslaget kvalificerar till EM. Liksom. Okej, cool. Men sen så har man haft typ... kanske någon svensk i UFC som har gjort någonting fantastiskt samma helg. Liksom Aftonbladet, de skriver bara om kontroversiella saker om Khamzat, men aldrig när han vinner en match i UFC. Liksom, det är frustrerande. Nej, Jasbeck, alltså, vi snackar om att det har varit en brant backe uppåt för svenska med mål överhuvudtaget, och det var ju ännu brantare när du började. Men sen har du också, när du började, så du sa att du började med jiu-jitsu. Men sen, alltså, jag vet att du har tävlat i många olika discipliner. Och jag kommer ihåg när du skulle tävla i Battle of Botnia. Så när jag skulle göra research och liksom så faktiskt ta fram datumen och allt sånt här. Alla meriter och allt sånt här du har. Så snackade jag med dig och så sa du att du har tävlat i mycket mer än vad jag visste också. Så du började med jiu-jitsu. Och sen på något sätt så gick det över till MMA. Så var kom den övergången? Och vilka fler discipliner har du tränat och tävlat i? Alltså jag tävlar ju en diplomat som sagt i boxning då när jag var kanske 12-13. Sen så tävlar jag inte mer tills då jag började på Frontier. Och då har jag ju kört gi, no gi, boxning, thai-boxning. Jag körde några jiu-jitsu-matcher när jag tränade på Frontier. Jag gick någon gång till den combat jiu-jitsu där i Kirseberg helt själv. Jag hade slutat lite, jag hade snäat på Frontier. Så jag gick dit helt själv med min gi och så jag tävlade några matcher där. Jag tror jag fick armbar på alla den dagen. Det kan vara med ett alls. Men. Ja, och det är väl de. Det enda som fattas är brottning. Shoto? Jo, shoto. Ja, shoto. Men den la in i MMA. Men jag shoto körde jag också. MMA. Shoto. Så har du thai-boxning? Ja, thai-boxning gick jag MMA. Det gick inte så bra. Nej. Alltså, du har testat allt möjligt. Jag kommer ihåg, alltså, när du började på Redline, så jag visste vem du var för att
Alltså vi tävlar alltid så, man tävlar ju bara på så många olika tävlingar i Skåne. Mm. Och sen så, jag visste redan att alla från Frontier har dunder grappling. Alltså det visste alla redan. Men sen så började du, alltså vi körde ju parallellt på Malmö Muay Thai. Vi kompletterade vår striking på Malmö Muay Thai. Och så körde vi på Redline och sen så småningom blev det mer och mer bara Redline. Och, men sen så, när, jag kommer ihåg, när vi, det var en dag när vi sparrades. Så bara gjorde du kaos, alltså på, med stående. Typ så, jag kom in och förväntade mig att jag skulle strikas med en grappler. Tänkte okej, okay, ja, men vi testar lite grejer. Och du bara alltså, manglar mitt ben och du vet så, skickar mig på någon kombination. Du vet så, mitt huvud tittar dit. Alltså du vet, jag fattar ingenting. Så bara plötsligt en dag så bara kom du in och var fucking Bangkok ready. Hur gick det till? Jag har kollat mycket kampsport. Jag är väl troligtvis väldigt benägen för sparkar. Jag har bra höfter. Det är nog det som hjälper min grappling också. Those hips don't lie. Ja, verkligen. Jag har bra höfter. Men det är också att jag har kollat. Alltså, jag vill nog säga jag är bland de som har kollat mest kampsport. Mm. Alltså, jag har kollat så mycket. Jag har kollat matcher, breakdowns, highlights. Alltså, jag har kollat historier om boxare, om MMA fighters. Jag har kollat tusentals timmar utav fighting. Nu har jag dock slutat med det. Det är en annan historia. Men jag har kollat så mycket och pluggat skitmycket fighting. Så jag tror jag har fått till mig från att titta så mycket. Du ägnar väl också, det var väl en period där du ägnade särskilt mycket tid åt din striking. Mm. Man har ju så perioder där man ägnar mer tid åt sin striking, grappling, brottning, burkontroll, mark, resa sig upp, ställa sig. Alltså, du vet, oh, men du hade väl en period också där du ägnade särskilt mycket tid åt strikingen. Yeah. Var det inte så? Jo, jag körde ett halvår bara med Carlos, bara boxning. Ja. Sen så märkte jag, alltså, jag kommer inte klara dessa boxarna som har tränat sedan de var 4. Nej. Så jag bara, detta är inte min karriär. Mm. Men sen jag bara, fan jag vill köra MMA igen. Mm. Men då visste jag att jag måste gå och köra thai-boxning, för jag kommer annars bli yellow-kickad efter att ha kört boxning så länge. Och då körde jag ett år på Malmö Muay Thai, bara thai-boxning. Men då var corona, så det blev inga matcher för thai-boxningen. Så jag bara maxade ett helt år på Malmö Muay Thai och tränade upp min thai-boxning. Och jag hade, alltså med det fotarbetet som man får från Carlos, som jag tycker personligen är den bästa boxningstränaren i Sverige. Mm. Alltså hästlängder för alla andra. Jag har sett många andra boxare och de är bajs jämfört med Carlos. Jag säger det rakt av och jag säger det till alla. Men ja, med det fotarbetet, det hjälper ju till ens thai-boxning. Du vet hur du ska positionera dig, var är din vikt? Mm. Och så det hjälpte mig på thai-boxningen. Så det var bra komplement att köra först boxning och sen thai-boxning för att sen komma tillbaka till MMA. Mm. Alltså du knöt ihop säcken till slut. Alltså, ja. Ja, det här kommer inte hålla, det är corona, inga matcher här. Nej. Och så, ja, så fick du med dina low kicks, dina blockeringar och allt det här. Ja. Ja, för jag vet att alltså, du är ju mer komplett än någonsin. Mm. Och det kommer att vara mer sant imorgon och övermorgon, för du tränar och blir bättre och bättre hela tiden. Men så, vad skulle du själv säga din styrka i så fall är i MMA? Alltså, inte specifik teknik eller så, men vad är det som gör alltså, att Ali Azbek har mycket framgång? Det är mitt lugn. Mm. Det är mitt lugn i matcher. Alltså, jag är så närvarande i matcher. Jag blir inte indragen. Mm. Kanske innan min comeback blev jag indragen. Men nu jag blir inte indragen. Jag får inte panik. Mm. Alltså den matchen jag körde i Rosengård. Jag har nog aldrig blivit träffad så hårt. Och jag blev nästan sänkt. Men jag fick aldrig panik. Mm. Och det var det som på ett sätt gav mig ett sånt självförtroende. Att gå över till proffssidan. Jag bara alltså. Du vet, han träffade mig med en overhand höger. Man hör den. När jag kollar videon så ser man hela. Puff! Låter det i arenan. Och sen så bara jag bara, okej, okay, nu är jag också ryggen mot början, jag måste gitta. Så, så, och sen så fick jag tag i han och sen brottades ner. Och sen så började han ground and pound. Och jag tänkte aldrig, hey, fuck man, jag håller på att bli brown. Jag bara, andas, samla dig. Och sen så svepte jag med en platta och sen så gick jag vidare till en massa annat. Men det är mitt lugn. Alltså att jag kan vara så närvarande i matcher. Jag gör inte det till något större än vad det är. Det är bara match. Jag gör det varje dag. Mm. Alltså jag köras varje dag. Mm. Och sen när jag är i match med den närvaron jag får så kan jag ta ut alla mina skills, alla mina färdigheter. Bara visas på ett så fint sätt. Så jag är fett stolt över mig själv. Jag är fett stolt över min första match. Mm. Jag är fett stolt över den andra proffsmatchen också. Så det är också att jag bygger på mitt självförtroende konstant.
Väldigt bra svar där, för förlåt. Nej, kör. Just lugnet var någonting som, jag minns inte om vi till och med sa det i kommenteringen, men din ingång till din proffsdebut mot Abbe Hussein, du såg så lugn ut verkligen. Alltså det, du satte ord på det där. Alltså, du hade en väldigt lugn låt också, minns jag, som du gick in till. Och det var som att du bara typ sådär uppskattade tillfället på något sätt. Hela vägen fram till Burman, man kunde se det lugnet. Och sen också i matchen, för att alltså Abbe Hussein är en tuff jävel. Liksom, alltså hård, stark, sådär, kan göra, ja, kan skada överallt i stort sett. Men du flowade runt allting som vatten i matchen. Och jag vet att Jörgen Hamberg har bara haft bra saker att säga om dig. Att han så gärna vill ha tillbaka dig sådär efter anytime och sånt. Yeah. Vad var det som gjorde så att du hittade det lugnet? För att det lät som att du inte hade det innan din comeback. Vad var det som hände däremellan? Jag berättade för Ali det. Det var det jag skulle komma fram till. Nej, men det var bra. Det är bra. Ja. Du kan berätta. Nej, berätta. Det var det jag ville fråga. Alltså, ja. Ja, det var ju, jag gick en grapplingmatch i januari förra året i Stockholm. Jag kan inte säga att resultatet var det bästa. Jag fick 2 vinster och 2 förluster. Men jag dök upp väldigt mycket viktklass. Men i alla fall, inför matchen så satte jag mig. Jag bara, alltså nu skulle jag ladda upp. Eller match kan man kalla det. Inför grappling-tävlingen. Så sitter jag och bara, så bara börjar andas. Och sen jag bara förstår att detta är inte en big deal. Alltså. Och jag bara började lyssna på ljudet i arenan. Jag började känna mina fötter. Jag började sluta tänka på vad som ska hända i matchen, utan jag bara var där och då. Och det blev lite en aha-moment och jag bara kunde gå in och prestera utan någon, ingen ilska. För innan hade jag så fucking mycket ilska. Alltså det är en period jag ville sluta tävla, för den ilskan jag hade i mig dog och jag blev rädd. Mm. Jag bara, var är min demon? Den som har drivit mig hela tiden. Jag var, alltså när jag var ung, mina kompisar kallade mig djävulen på 2 ben, för jag var elak. Alltså jag var riktigt elak. Och det på något sätt bara försvann det. Och när den försvann så bara, jag började älska mig själv mer. Och på så sätt så hade jag inte lika mycket press gentemot mig själv. Jag bara accepterade typ stunden, om man säger så. Mm. Och, men det är bara från grappling-tävlingen. För boxare eller inte boxare, alltså jag har tagit så många boxare i huvudet, i kroppen, överallt. Jag har varit med om allt när det kommer till kampsporten. Så det är inte någon big deal längre. Mm. Intressant, som att du hittade din zen moment på något sätt. Det du beskriver, varför jag frågade dig, kommer jag ihåg, var för att jag blev riktigt imponerad, för det var verkligen som en helt annan energi när du gick in i matchen. Och det kändes verkligen som att Jazzbeck har bottnat i någonting, alltså så du har hittat någonting nu som gör att du kan förankra dig själv vid, vilket gör att du kan uttrycka dig optimalt i buren. Och många gånger så snackar vi om att det är bra att tävla så mycket som möjligt för att få känna på så många olika feedback i matchen, olika erfarenhet, uttryck, allting, för att ha varit med om det, så att så lite som möjligt är så nytt som möjligt. För ju nyare någonting är, desto mer obekant man är med det, desto nyare förhållningssätt man behöver hitta till det. Så det är det vi kallar för erfarenhet, eller hur? Och så kom jag ihåg när jag frågade dig, så sa du att det var grappling-tävlingen som fick dig att bottna i det. Jag blev riktigt förvånad. Jag bara, fan. Tänkte så många matcher du har tävlat i MMA och allt sånt här. Det var inte en MMA-match, utan det var grappling-match som fick liksom, så, men där nådde du en peak. Alltså så där du, nu har du fått en checkpoint där allting kommer utgå ifrån. En ny lägstanivå nästan. Men det är också den där acceptansen utav med erfarenhet som du snackar så mycket. Något man förstår efter flera matcher och flera tävlingar är att man kommer inte känna likadant inför varje tävling. Och det är att acceptera, ibland är jag nervös, ibland är jag glad, ibland är jag arg. Och bara acceptera att den känslan är där och den får vara där. Det är inga problem. Jag bara observerar dig. Du är här, jag känner dig. Men när buren stängs så kommer jag gå in i en annan mode. Och jag tror att den moden när man är i buren, om du har accepterat känslorna, kommer den alltid vara i princip likadan. Det är vad jag har haft för erfarenhet. När de stänger buren så stänger tankarna av. Det kommer kanske ibland lite tvek. Och fan vad stark han är. Ja, okej, det är lugnt. Men sen så kommer den bara flyga vidare. Och jag kommer komma tillbaka till stunden. Så det är ju erfarenheten som får den att bara förstå, som du säger, så många olika känslor jag har känt inför match. Och bara insikten att det kommer inte alltid kännas likadant. Och det är okej. Jag behöver inte vara arg. Jag behöver inte vara nervös. Det är vad det är. Hur gammal är du?
27 nu. Det där är en insikt som tog mig väldigt lång tid att hitta också. Att liksom acceptera känslorna som kommer ens väg. Mm. Det, och att hitta det över 27, jag tror inte det är jättevanligt egentligen. Mm. Men det på, för att, tror du eller ej, jag blir fortfarande ganska nervös innan jag ska kommentera en stor show eller främst av allt annonsa. Och det finns någonting, jag vet inte om du läste Dune av Frank Herbert. Nej. Det finns en rad där som jag alltid upprepar till mig själv för att sätta den, och det är I must not fear, fear is the mind killer, the little death that brings total obliteration. I will face my fear, allow it to pass over me and through me, and when the fear has passed I will turn my inner eye to follow its path. Where the fear has gone there will be nothing, only I will remain. Mm-hmm. Och det är lite som det du säger där, alltså lite den insikten. Det var exakt det jag menar, när dörren stängs då försvinner det och då är det bara jag kvar. Yeah. Alltså du satte det perfekt. Nej, Frank Herbert satte den egentligen. Okej, okay, du är kompetent. Men det är någonting som jag brukar säga till mig själv när jag känner liksom, åh fan, det känns nervöst nu. Så tar jag den och bara typ, nej men det är bara jag som är kvar. Det är också så, just intressant med att, alltså, för att nervositet tycker jag är hälsosamt också. För att det är en sak som kan hjälpa en att copa med stressfulla situationer eller så nya situationer som man inte är bekant med, vare sig det är public speaking, alltså så hålla föredrag, föreläsning, hålla pass, hålla seminarier, gå match. Det är inte samma sak som att man gör det själv framför spegeln eller man är i lokalen, träningslokalen och allt det här. Men att kunna få känna, alltså precis som du är inne på också, Jasbeck, att tillåta sig själv känna det här och vara fine med det. Och bara låta det liksom så, ja men det här är hur jag känner nu. Och kunna så, vara närvarande i det. Alltså utan att bli lite new age. Alltså så, för new age. Men det låter som att det är mycket, alltså så, framgång till, eller recept för framgång. Men just alltså att nervositet och allt det här, jag tror också det är hälsosamt. Mm. För det kan också vara riktigt så, om du, det kan också vara riktigt, jag tänker på George St. Pierre. Jag vet att vi alla här har hört när han snackar om infosiga matcher. Han är ett vrak. Mm. Men så gör han sin lilla rutin innan matchen. Han tar en runda på stan. Han kollar på en tant som går över gatan. Han bara, hon bryr sig att jag håller på. Jag ska försvara mitt bälte. Alltså han sätter det i perspektiv lite. Så vad är det här jag ska göra nu i relation till det stora hela? Och i det stora hela så är det här bara liksom en liten prick i en större tidslinje, eller vad man ska säga. Och han sätter det i perspektiv på det sättet. Så det finns nog olika sätt att förhålla sig till det. Men någonstans behövs det också det här. Annars tror jag att man är fan psykopat. Alltså, ja. Men alltså att låtsas att man inte är människa kommer nog inte göra dig bättre fight, eller till en bättre fighter, tror jag inte. Nej. Alltså att ignorera ens, alltså det som finns i en, det är väldigt sällan det är bra, speciellt i längden. Mm. Liksom, man kan kanske vid ett visst tillfälle försöka trycka undan någon känsla liksom. Men i slutändan måste man acceptera det och förstå var du kommer ifrån. Alltså jag har ett perfekt exempel när jag tryckte undan känslor. Det var när jag mötte Khaled Elena på Trophy. Det var, vad kan jag ha varit, 18-19? Jag minns vi hade kanske så 1-2 månader inför den matchen. Mm. Och jag var så nervös. Alltså jag var så nervös. Men jag bara tryckte undan den känslan som inget annat tidigare. Alltså jag bara, det finns inte. Alltså det var typ som min mage. Jag bara, tryckte ner den. Och sen så, jag har ju kollat på matchen efter, så hör man där säga i kommentarer, och dessa har en jävla blick mot varandra som de ska döda varandra. Mm. Men sanningen är, alltså jag var helt överväldigad utav känslor. Shit, det märktes inte. Jag var så överväldigad utav känslor. Och sen när matchen började, jag hade ingen kontroll över mig själv. Så jag bara springer in, jag bara slår så här som den största amatören någonsin. Mm. Och bara blir sänkt direkt med en rak höger. Och jag bara, sen så bara, jag vet inte ens om jag var knockad, men jag tror att det var så mycket känslor, så bara det rörde mig så skulle jag bara kollapsa. Mm. Och jag bara ramlade ner, och sen så kollade jag upp och så ser jag att han går runt och har firat och vunnit. Och det var sån, det var riktig bull, för det var i min hemstad och jag förlorade mot en kille som jag inte ville förlora mot just då. Mm. Inte för att jag någonsin ville förlora, men det var ju, betydde ju mycket, för det var ju i Malmö. Yeah. Och det är ändå någonting som har hantat mig länge, du vet, den här, de förlusterna och alltså, men där fick jag en lite så här kort, fan, du måste börja acceptera känslan. Men det tog ju 9 år efter det tills jag började fatta någonting.
finns folk som är 10 år äldre än mig och Ali som fortfarande inte accepterat det. Liksom, mm. det för de är typ 107 år gamla. Det, men alltså det, tyvärr, det, alla får inte den insikten. Liksom, men jag men tror också, på något sätt om man ska göra någonting som, där man lägger hela sin själ i det. Mm. Hur ska man lägga hela sin själ i det om man inte har accepterat allt det som är kopplat till din själ? Det kan du inte göra. Liksom. Preach. Verkligen. Och speciellt när det är något sånt här. Alltså när du ständigt kommer bli drabbad utav hög stress på detta sättet. Alltså mm. du måste brorsan, för annars går inte. Gå och byta, gör något annat. Mm. Du måste lära dig och känna dig själv. För du kan, okay, du kan gå igenom livet, vanligt liv, gå och jobba på Hemköp varje dag och inte behöva möta dig själv. Ja, men du bara går och Hemköp, köper dina färdigrätter, går hem, mikrar den, kollar Netflix, nästa dag samma grej. Mm. Men vill du uppnå din fulla potential? Alltså, och det betyder inte nödvändigtvis att jag ska bli bäst i världen. Jag bryr mig inte. Jag vill bara bli det bästa jag kan bli. Mm. Men vill du bli det bästa du kan bli, då måste du vara ärlig mot dig själv. Alltså, du måste jobba på dig själv varje dag. Du måste checka dig själv hela tiden. Det kan vara något så enkelt som på träningen. Alltså, ibland så är det typ så folk som kommer fram och hälsar på mig så, och jag bara, och sen så blir jag typ lite dryg mot dem. Sen så måste jag checka, är du dryg för att du har rätt att vara dryg för att dessa är inte feta folk? Mm. Eller är du dryg mot dem bara för att du börjar tro mycket om dig själv? Mm. Alltså, och sådana enkla, alltså checka dig själv hela tiden. Höll du, alltså, ja, det finns tusentals exempel, men ni förstår, mm. man måste alltid vara ärlig med sig själv. Och det är de som, om du inte kan vara ärlig mot dig själv i de små grejerna, mm. som hur du behandlar andra folk vid rödljuset, mm. hur ska du kunna vara ärlig mot dig själv i en bur, mm. när någon försöker hugga huvudet av dig eller boxa huvudet av dig? Mm. Alltså, det går inte bara att vara bra på ena sättet. Som du säger, alltså, hela livet, du måste kunna vara ärlig inombords utanför livet för att sen kunna prestera där inne. Det var en gammal filosof, Aesius Cubius, som sa, you gotta check yourself before you wreck yourself. Så, ja, men helt rätt. Här har vi för övrigt, är det första ronden? Nej, det är andra ronden. Ja, detta är, väl precis där avslutet kommer. Alltså, vet du, Jasper, kommer nog att skicka till dig att det var någon på Reddit, yeah. som hade, så, alltså, det finns olika subreddits man kan följa med kampsportsinnehåll, och det finns en som heter BJJ. Och då har någon lagt ut sekvensen där Jasbeck armbarar Abbe och skriver typ så, hej, den här armbaren, är det här vanligt att se MMA och något sånt? Och då blev det värsta diskussion, och det var riktigt sjukt för det första, mm. någon helt random hade sett FCR-match. Fett. Där Jasbeck råkar vara Jasbecks match, och det var en riktigt fet armbar. Det är inte den vanligaste armbaren, men om det är någon som kan få till det så är det Jasbeck 100%. Och det var också riktigt fett att se bara vilken... alltså, för din stil är extremt underhållande. Det finns grappling och det finns grappling. Eller ja. Och som grappling klagar inte jag på. Nej, och om det är någonting man kan förvänta sig är garanterat när det kommer till marken så kommer det inte vara en tråkig stund. Alltså, vad det är, så är det på topp eller botten. Och ja, yeah, that's all she wrote. Sen där vändningen. Yeah. Alltså, hur du låser upp den, det är sant. Alltså, jag tycker inte man ser det jätteofta i MMA. Jag har aldrig sett den här armbar, speciellt som den där när jag vrider mig på det sättet. Mm. Det gör jag ju för att han, alltså jag vill ju. För jag ger ju han min hand. Jag vet ju vad han ska göra. Jag vet ju att han kommer, för han försökt flera gånger ta över huvudet. Och jag vet, när han går dit, jag kommer få armbarn. Jag kan inte riktigt hålla en full on kimura. Jag håller typ så hans hand där. Mm, där vrider jag. Så han kommer försöka gå in mot mig. Och då kan jag rulla över. Och detta är efter vad jag gick här på. Kanske 3 armbars, en triangel. Jag vet inte hur många lås gick. Alltså någonting som vi tränar mycket, som jag diggar med min tränare Johannes. Den bästa grappling-tränaren. Det är att vi kör inte tråkig stil. Alltså vi kommer gå för sub hela tiden. Alltså var den vi hamnar, vi kommer försöka gå på avslut. Mm. Och det ger ju folk panik. Alltså folk vill inte ta ner mig. Alltså jag är inte den brottare. Jag kan, alltså nu kommer jag avslöja lite. Men alltså om jag är på topp, jag kan köra den här tråkigaste. Jag kan hålla där, jag kan banka där och köra wrestling. Lay and free. Ja. Mm. Men jag kör ju lite som Akira alltid säger till mig. Vad är den värsta motståndaren du kan ha på marken? Någon när han är under, han försöker bara kasta upp lås, flippa dig. Alltså bara hota dig konstant. Mm. Och när han är på topp, det är han som ett blött täcke. Alltså det var... Nu hamnar jag aldrig riktigt på topp. För jag, på det sättet. Men
Jag kan göra allt. Alltså jag kan köra den där, bara sitta och grounden på den där GSP-stilen om det är det ni vill. Men alltså, det sägs ju sådär, the best defense is offense. Mm. Och jag menar, hur ska någon kunna försvara någonting när en ny grej kommer hela tiden? Jag tyckte det märktes på din grappling-stil att det var inte en lugn stund någonstans. Mm. Att, för han fick ju nedtagningen. Mm. Men det var liksom... Från en eld in i en annan eld. Ja, liksom. Så här har vi då andra matchen mot Hamadara. Sjukt, alltså kommentatorn i den här matchen var riktigt sjuk. För att man såg inte om strypet sitter. Och kommentatorn bara sa att ja, om man kollar på hur hans ryggmuskler håller på att spänna sig. Så kan man se att han håller på att gå på avslutet. Och kort därefter kom täpet. Alltså man kan bara vara någon sådär fysioterapeut-ish om man kan det där. Den bro, kommentatorn, han måste vara... fysioterapeut, grappler, riktig megamind. Välutrustad. Alltså bror, och luktar gott också. Men vet ni vad jag kan göra? Spola tillbaka till början på matchen. Jag ska bryta ner lite här för the stand-up-grejen. Jag ska visa er varför jag tycker att jag har bland de bästa stand-upen i MMA just nu. Mm. Jag kommer komma ut nu direkt med en högerspark. Där gjorde jag ett fel. För Akira skrik sparkar han i huvudet när han är på benen. Okej, vi börjar här istället. Här jag ligger på med fintarna. Fintarna, gå och ta utsidan, skriker Akira. Ta utsidan. Sen är där skär jag av buren. Så jag hade kunnat följa efter han som ett fån, som många andra gör. Och börja slåss längs buren. Och sen om du spolar tillbaka lite... Därefter, här har jag bra distans. Kolla, han skickar sparken. Vänta här, fint, bam. Jag lägger fint för att han ska skicka ut den där spinning back kicken. Jag visste han skulle göra det. Sen när vi kommer ner här, jag visste inte hur bra han var på marken. Men jag hade sett att han gick på en guillotine på en av sina förra matcher. Mm. Jag hade kunnat fortsätta grapplas, men jag bara zippade det. Jag ställde mig upp med han och hade bodylock. Mm. Så här sitter jag lugn och försöker gå mot hans rygg. Men jag stressar inte, för jag vet om han försöker göra någonting så kommer jag kunna ta hans rygg. Eller han kommer ramla framåt. Eller jag kommer kunna kasta han. Mm. Så allt här är medvetet. Det är inte speciellt stand-upen. Jag var fett stolt över mig själv. Hur jag kunde sätta pressen. Mm. Och hur jag kapade ringen och fejkarna. Och den sista fejken där. Det är det vi har på Redline som många fattar. Alltså folk fejkar inte. Och till och med om de fejkar inte med en tanke bakom det. Mm. Alltså när jag lägger min fejk. Jag vet varför jag lägger fejken. Och vilken reaktion jag får av det, jag kommer ladda ner den. Mm. Så det är inte random. Jag har bara inte... Första matchen mot Abbe, jag ska inte säga att stand-upen var dålig. Andra ronden var riktigt bra stand-up. Men första ronden var jag spänd. Men det kommer komma mycket i stand-up som ni kommer se. För det är inte där jag har det enklast för. Jag är inte lika lugn i min stand-up som jag vill. Det är typ så. Men underskatta inte den. För det kommer vara bulläge. Ja. Mm. Kanske bra övergång i så fall till din kommande fight, för att på pappret, nu vet jag inte vad han har gjort under de här 4 åren, men på pappret ska han vara lite mer av en grappler, Kevin Osorio. Mm. Åtminstone han vann sin debut på submission, och från vad jag har sett lite grann från hans amatör. Så väldigt bekväm kille på marken. Mm. Kanske ger dig utrymme att visa mer på fötterna, eller hur ser du på det? Ja, alltså det är som alltid. Vi har vissa tekniker som vi tränar. Vi har inte direkt en gameplan. Vi har övat på vissa grejer som om de kommer, de kommer. Om de inte kommer, de kommer inte. Det är det jag har som jag tycker att många inte har. Jag kan göra allt. Alltså jag kan armbåga, jag kan knä, jag kan sparka. Alltså jag kan göra allt som behövs göra. Så det han ger mig kommer jag jobba med. Men jag kommer ju försöka vara jag. Alltså fattar du, ger han mig att han täcker upp med sin vänsterhand väldigt mycket och sänker sin högerhand, ja men då kommer det komma en vänsterkrok. Tror du på feinten utav jabben, ja men då kanske det kommer något annat. Jag kommer inte säga alla mina tricks här. Men det finns tusen... Här är min gameplan i detalj. Det finns tusen grejer jag kan göra, och det som är svårt att förbereda sig för är fintarna. För du kan sitta och tänka han kommer finta, men när kommer slaget? Nu vet du. Om vi hamnar på marken, jag har också ett till vapen som vi alltid tränar på grapplingen. Jag kan ställa mig upp när jag vill. Alltså om jag inte vill grappla, om jag inte vill hota med loss, jag kan ställa mig upp. Vill köra mot buren, jag har kört
skitmycket. Speciellt på Frontier. De, jag vet inte om du minns, vi körde alltid vägg. Oh, ja. Ja, alltså vägg är bland mina starkaste sidor egentligen. Mm. Så om du vill pusha mig mot väggen, kom. Mm. Vill du komma in? Han är kortare än mig. Jag har knä, jag har alltså armbåge, jag har allt jag kan lägga. Så jag är rädd för allt. Du har stand-up som Dave Chappelle, låter du som. Let's go. Men är de väldigt olika stilar? Yeah. Alltså Shoaib och Kevin. Jag skulle säga Shoaib nog mycket mer, alltså utifrån vad han visat sina senaste matcher. Framåt, press, intensitet, mycket striking. Gärna trycka mot buren med strikingen. Kevin Sora lite mer, ta ner, gärna grappla ut dig, låsa ut dig sådär. Såklart, det finns nyanser och säkert mycket däremellan som inte har visats. Men ganska annorlunda stilar, inte jättemycket tid att anpassa sig specifikt, skulle jag säga. Liksom, hur gör du då de här sista veckorna? Ja, alltså det enda som är skillnaden är att vi innan förberedde oss mot en sao på, nu förberedde vi oss mot en högerhand. Mm. Men jag har kört mot högerhand hela mitt liv, typ. Denna här matchen, just det, i Rosengård. Det var comebacken. Ja, det var comebacken. Alltså bror, den nedtagningen. Alltså jag vet inte hur många gånger jag spelar in det klippet. Bara kolla om igen. Jag bara, bror, alltså hur? Ja, men det var han som... Jag tror inte jag någonsin sätter jag på träningen. Och sen bara plötsligt bara kommer Air Jazzbeck ut. Och bara sätter sitt första. Och så kolla detta knät. Ding, jag kan göra allt. Det är så till att skicka. Ja, sjukt snygg fällning den här. Alltså det... Ja, men det var en finare trip än en hög med svampar. Nej, men det var inte dåligt. Nej, jag vet inte var den kom ifrån. Jag gör ibland grejer jag inte själv fattar. Och det är speciellt. På träningen är jag är duktig. Men på match är jag riktigt fucking duktig. Alltså. Mm. Så det, och här börjar jag jobba lite ground and pound. Boom. Så jag kan göra topppositionen lika bra som jag kan göra botten. Jag kan flippa. Här gjorde jag en tabbe. Här borde jag skalat av hans arm mycket snabbare. Jag hör Sebastian efteråt säga det. Men så det funkar. Men det gick ju min väg. Det kunde slutat illa i andra ronden. Mm. Och här fick jag in en box. Denna gjorde överont i min hand efter. Jag tror det var den som knäckte min hand. Eller något. Du får sluta slå folk i ansiktet. eller men till Kevin, alltså... Han kommer, just nu är jag på den nivån. Jag behöver inte förbereda mig mot en just specifik snubbe. Mm. Alltså, jag behöver bygga på mitt arsenal. Jag behöver bygga på min erfarenhet. Jag behöver bygga på mitt lugn. Min grundkondition som alltid måste upp. Alltså, man har ju en peak-kondition när jag tävlar. Men om jag höjer min grundkondition konstant så blir det, kan jag få min peak-kondition ännu högre när det väl är dags. Mm. Så... Det är ingenting jag nödvändigtvis förberedde mot han här. Mm. Så Kevin eller Schaub. Jag hade ju diggat mött Schaub. För jag gillar ju att köra mot vänsterhänt mycket mer. Alltså mot southpaws än vad jag gillar att köra mot högerhänt. Det är ju för att... Ja, det ska jag inte berätta varför. De som vet, de vet. Ja. Men ja. Så det finns ingenting särskilt du visualiserar då när du tänker på matchen? Liksom, så alltså, här kommer det gå, så här kommer det sluta. Jo. Det kommer... Jag visualiserar mig ett avslut. Och jag visualiserar mig ligga in under också. Jag sa ju det när du frågade om Eli Elias den gången. Att jag visualiserar mig en armbar. Att jag ska sitta i den drama. Och att jag på något sätt trodde att Eli Elias hade ett bra ground game. Det hade inget med Eli Elias ground game att göra. För jag hade piskat han på marken. Inget snack. Alltså. Det hade med att jag bara tänkte på jobbiga situationer. Det hade kunnat vara att jag blev sänkt. Och här kan jag alltså visa den här lite nedbrytningen av... Den här, om man spolar tillbaka lite längre bak. Här kommer low kick och här blir jag hetsig. Boom, där catchar jag mig själv i buren. Lugn Ali, boom. Steg bak, höger. Han dyker. Ja, halsen är där. Men det var sån insikt att jag kunde hämta tillbaka mig själv mitt i ett kaos. Mm. Mitt i ett sving. Jag bara, fan, jag kände att jag spände mig. Det var samma sak som nu den här senaste matchen när jag kom in. Och jag sparkar högersparken. Jag bara, fuck, jag är spänd. Så jag andades. Och sen så kom jag tillbaka. Det var då jag kunde komma till fintarna. Hitta mitt lugn. Hitta avståndet. Så det är ju vad erfarenhet ger. Alltså att kunna hitta tillbaka till sig själv. Till sitt riktiga jag. Så att jag kan uttrycka mig själv på riktigt.
Asbeck, så om vi snackar om uttrycka sig själv på riktigt, och du snackade innan om att du visualiserade liksom situationer som inte var fördelaktiga mot dig, eller för dig mot Elias, var det liksom en del av din förberedelse? Så dels vet du redan vad du är förmögen till, men hjälper det dig också att visualisera liksom, okej, hur hanterar jag den här situationen? Om jag hamnar här, vad händer här? Och så vidare. Ja, det handlar ju om inte nödvändigtvis den tekniska delen i de situationerna, utan det handlar om den mentala delen i de situationerna. Mm. Det är att typ så, fan, jag blir träffad av en höger, jag sitter på rumpan. Mm. Håll lugnet. Mm. Alltså, ja, det hjälper mig jättemycket på det sättet. Mm. Men så om du tänker i så fall, du har Kevin nu som du ska möta. Mm. Har vi ens sagt hans namn? Kevin Osorio? Nej, vi sa nog inte efternamn. Jag tror inte ens vi sa hans efternamn. Du möter Kevin Andres Osorio. Andres kommer hata oss. Han är chilenare. Kevin Osorio är chilenare. Vi har redan fått minuspoäng där. Så jag sa hans namn i alla fall. Okej, okay, så hur som helst. Så, om du tänker dig... För det första, två frågor. Kollar du någonting på dina motståndare? Och andra frågan i så fall. Vad tänker du dig... vad har han för styrkor som du ser att du är... som du förbereder dig på mentalt? Vad var första frågan? För om du kollar någonting på din motståndare? Jag kollar bara i kanske en minut. Jag bara får tumma om hur han rör sig, vilken energi han har och så. Mm. Har han några styrkor? Inte något som är över mig. Mm. Alltså ingenting. Alltså, och det kanske kan låta lite kaxigt om han lyssnar på detta. Ah, fan, du ska säga. Mm. Det finns ingenting du kan göra. Mm. Alltså, du kan träffa mig med en lucky shot, ja. Du kanske kan få in en rear naked choke när jag blir groggy eller när jag gör en tabbe. Men alltså, skill for skill, om man bara sätter odds, det finns ingenting. Alltså, jag har kollat på hans matcher. Det är det, när jag ser någon gå plattfotad, alltså då börjar jag skratta. Mm. För jag ser jättemånga i svensk MMA gå, alltså de är så plattfotade. Alltså du rör dig inte, vad händer? Mm. Det är bara papp. Mm. Och då, nej, det finns inga skills. Han kan träffa, han har en hård höger. Jag kollar när han slår. Han vill slänga den överhanden. Mm. Och jag är redo. Mm. Och träffar dem med ajt. Jag kommer inte ge upp. Alltså förrän domaren drar dig ur. Mm. Då bryr man inte. Mm. Men så om man, för det första, om man har en stark höger. Och om vi nu ska gå tillbaka till det här fintar och allt sånt här. Alltså, om du har någon som har en stark högerslägga. Men den är bara stark om den träffar, eller hur? Definitivt. Så du snackar om att okay, han har en bra höger och skill for skill, så är du upplever dig själv mycket, mycket mer överlägsen, alltså så, på det sättet. Så och i bästa av världar så vill du ha ett avslut. Det var det du sa också, du prediktat avslut. 100%. Men när du går in i matchen nu, har du något speciellt som du har tränat på som du vill träna på med dig själv? För du sa att du vill bli det bästa Ali Yazbek som finns. Yeah. Så inför varje match så brukar det finnas ett tema. Typ så, den här gången så jag ska bara lyssna på cumbia, hela det här campet. Alltså du vet, jag ska bara lyssna på salsa. Eller, är det något särskilt? Du går in i den här matchen som du tänker att typ så, det här vill jag ha med mig. Jag vill känna att jag gjorde det här bra, den här matchen. Oavsett resultat. Nej. Det finns inget så här, jag vill visa min stående del, eller jag vill visa mitt markspel, eller jag vill visa min brottning. Ingen egen grej, någonting för dig själv som du känner att... För mig själv finns det mentala grejer bara. Ja. Jag har tänkt, när jag springer mycket så tänker jag, det är typ så min lilla egen terapi, om man får säga så. Mm. Och det har blivit lite så att jag har samlat en massa mentala krediter här. Alltså jag har en massa credit. Mm. Och i matchen ska jag debitera dem. Mm. Och då ska jag få ut en vinst. Mm. Det är så jag sett den här matchen. Jag har gått, alltså jag har jobbat på mig själv så mycket och jag gör det varje dag. Och det är bara det, alltså att vara mer mentalt stark. Det är det allt handlar om. För skillsen, det kommer. Alltså det är bara att jag måste stå framför säcken och drilla. Eller jag måste rulla mer eller bam. Det kommer komma som det kommer. Jag tänker medvetet, okej, i träningen idag ska jag köra bara topp eller jag ska vara lugn. Mm. Det, alltså, allt det kommer komma innan matchen. Det är ingenting jag kan påverka i matchen. Mm. Så jag har ingenting speciellt jag vill visa förutom för mig själv att jag kan vara mer lugn. Mm. Desto mer lugn och desto mer fri jag kan vara i matchen, desto då är jag glad. Mm. Om jag förlorar, hej då, är det vad det är, men jag kommer inte förlora. Ja. Nej, men det var svar på frågan. Alltså, det behöver inte vara någonting som behöver uttrycka sig i buren i sig, alltså, som teknikmässigt, utan mer om det är någonting du har som du jobbar på själv, för dig själv. Och det låter ju som att det är liksom mentala aspekter som du vill slipa på, som du jobbar på för dig själv.
Och jag vet inte om du hörde debit credit ekonomi snubben här borta. Yeah. Måste flexa lite brorsan. Jag tänkte jag går gärna in på lite utöver fightingen och sådär, men bara snabbt då innan vi gör det. Preliminärt schema för dig liksom, om matcher går som de ska, folk håller sig skadefria så där. Vi närmar oss slutet på 2023, så liksom sista fyra månaderna nu och sen 2024. Mm. In ideal värld, hur ser det ut för dig? Jag tar en match i slutet på oktober och sen en match i september. Ja, då har jag två månader där och sen en två månader efter. Men jag kan önska hur mycket jag vill. Alltså som sagt, jag har bara skrivit på kontrakt de skickar, men det är vad jag hade önskat. Mm. I slutet på oktober, en i slutet på december, början på januari. Jag skiter i nyår, jag skiter i jul, jag äter inte, jag bryr mig inte, jag vill bara tävla. Alltså jag är 27. Mm. Alltså ja, jag är inte gammal, men jag är inte ung heller. Mm. Grejer måste hända. Det är vad jag önskar mig. Och sen så vill jag förhoppningsvis kunna börja tjäna pengar. Det är allt det handlar om. Jag vill bara kunna träna varje dag. Och sedan, alltså plugga, klart jag vill göra det. Men kan jag softa lite med det så gärna. Okay. Du radar upp några vinster och så vidare och du vill tjäna pengar, så en väldigt snabb väg att tjäna pengar på, speciellt om man har ett arabiskt namn. Mm. Läser ni de här raderna? Ja, vad tänker du, var vill du tävla någonstans? Jag vill dit UAE. Ja. Ärligt talat, var där. Ja. Putte har bra kontakt med dem. Det var bara fuck timing med deras galor och den kom ut efter att jag fick denna matchen. Mm. Men dit vill jag, alltså där finns det pengar. Mm. Man kan leva på det. Jag är inte en big spender. Mm. Alltså det enda jag gör är jag tränar, jag äter gott och sen så sover jag. Mm. Så det är vad jag vill. Yeah. Ja, men låter som en bra plan. Jag tror inte, alltså ingen person med självrespekt i svenska MMA skulle säga nej, gå inte tjäna de pengarna. Mm. Liksom, såklart, det är kul om man får se dig i Sverige så ofta som möjligt. Men samtidigt så är det ännu mer kul att se din karriär frodas. Och liksom, det tycker jag du ska göra. Men sen om det kommer någon gala i Malmö, alltså, vem vet, alltså pengarna är kanske zip det för den. Mm. Det hade jag inte tackat nej till, för detta är vad jag vill slåss. Jag tror det kan finnas två bra möjligheter nästa år. Mm. Vi hoppas. Yeah. Och så till dess har du radat upp några vinster så du kanske, de gör det värt mödan också. Kanske något co-main event. Exakt. Ja. Ja. Kanske någon titel till och med. Yeah. Lala. Insert Busta Rhymes. We get A-Rab money. Yeah. We get A-Rab money. Men så du jobbar som ekonom eller inom ekonomi? Nej, jag pluggar ekonomi. Ekonomi. Jag började nu min första termin i ekonomi i Lund. Mm. Det var mycket enklare. Alltså, det är inte enkelt så. Men jag hade ju fan, jag trodde riktigt mycket om det. Jag bara, du ska plugga ekonomi, du ska plugga universitet i Lund. Och så. Det här kommer vara skitsvårt. I perioder var det ett fucking helvete. Man satt och pluggade typ 12 timmar vissa dagar. Men överlag det är överkill. Alltså, om man jämför med att jobba 40 timmar, det är ingenting. Alltså, det kan inte mätas med detta. Och sen så får jag ut någonting från det. Innan jag jobbade typ Espresso House, bara för att kunna träna. Mm. Och jobbade som timanställning och bara sa, okej, jag måste jobba typ så 87 timmar denna månaden för att kunna leva. Och sen nu bara, vi får se sen. Mm. Och om någonting händer, om mitt knä åker, om jag får en hjärnskakning och jag bara kan tävla på ett bra tag, kan jag fortsätta med plugget. Mm. Så det finns ingenting dåligt med att plugga. Mm. Så länge som det behövs. Det är därför jag blir så frustrerad när jag ser att studenter i Sverige klagar på liksom, du är inte stressad. Okej, okay, tro mig, du är inte stressad. Du har inte jobbat ett skitjobb länge nog för att fatta vad stress innebär. Ja, verkligen. Det var ekonomi, var alltså, hur högt räknar man? Eller liksom, jag kan räkna jävligt högt. Just nu har vi bara kört gångertabellen och division. Alhamdulillah, men ja, det går rykten om att nästa år ska det vara på kinesiska. Någon derivata. Har inte de samma siffror där, eller? Sebastian, vet du vad en derivata är för någonting? Det är någonting, är det? Jag vet inte, men jag lär väl få lära mig nästa termin. Pythagoras. Ja, det grekiska kom också förra året sedan. Ja, verkligen. Men vad är målet med den liksom, ekonomin? Liksom? Är det någonting särskilt du siktar på? Det är ju bli klar med utbildningen. Alltså, jag har ju velat jobba på IKEA faktiskt. Mm. För jag har hört att de har skitbra förmåner.
Det har jag också hört faktiskt. Ja, alla säger jobbar på IKEA. Så IKEA kanske det blir. Det önskar jag, men alltså jag har inte kontakter. Mm. Så jag vet inte. Kanske om någon känner... Ja, bror, jag känner 100%. Jag känner massa folk som jobbar på IKEA. Ja, det löser vi, bror. Jag visste inte, du har aldrig sagt detta innan. Nej. Men alltså, det är riktigt fett att, för att när du säger du pluggar samtidigt och du har någonting att luta tillbaka på. Innan jag kommer ihåg innan så tänkte man hela tiden... Det var så, jag minns att vi hade en period där vi bara jobbade så mycket, så lite vi behövde för att täcka alla behov som man kunde träna 2 gånger om dagen och så vidare. Men en sak som man inte ska underskatta, jag vet inte hur många i UFC som kommer från collegeutbildningar, de har universitet, de är ingenjörer, de är så och samtidigt jätteframgångsrika. Och att de här två sakerna inte kan existera samtidigt fanns inte i min värld innan. Men nu när man ser det mer och mer, så plötsligt blir det mycket, alltså det är jättesmart att ha två vägar. För det är inte alltid du har match heller. Nej. Och då kan du ägna mer tid åt det. Ja, har du match, då kanske plugget får lida lite. Okej, jag löser en extenta eller, alltså, du vet, såhär, eller omtenta. Och, men det är jätte... Det löser sig alltid med plugget. Det, det lärde jag mig denna terminen. Mm. Jag bara... Så många gånger man hade panik och bara PA, hur ska vi hinna detta? Och jag har match då, fuck, jag ska dieta. Och man, hur ska jag hinna till träningen efter? Det löser sig. Alltså, och jag fick inte en enda omtenta. Jag fick ändå CB på alla mina djur. På alla mina arbeten och prov. Så jag fick bra betyg. Så det var bara att, alltså, du måste äta bajs. Mm. Alltså, du får äta bajs en period. För de som inte är från Malmö, äta bajs. Alltså, så det, ni äter, det är dåligt. Det är inte bra. Man får lida lite. Liksom. Yeah. Ja, men och sen är det en bra grej. Carlos sa alltid det till mig. Du behöver ha en annan grej än kampsport. Han sa till mig, du kan inte bara köra detta. För du blir fucked up. Alltså, det är också en grej. Jag har slutat kolla på matcher. Mm. Alltså, för jag blev så galen. Jag är sån här... Jag blev, fan min fot är där, fan min armbåge kommer ut för mycket, jag flyttar inte mitt huvud dit, jag gör inte det. Alltså när jag överanalyserar så sa Johannes vad det var, paralysis by analysis. Jag blev paralyserad av att jag övertänkte grejer så jävla mycket. Men med skola kan du bara logga ut, du bara går och pluggar. Du får pengar. Jag fattar inte vad folk säger. Du får pengar för att plugga. Vad håller ni på med? Och för övrigt, om man tar ett studielån, räntan på CSN, det är det billigaste lånet du kan få. Så inte för att jag uppmanar någon till att ta ett studielån med ingen sådär tanke av att faktiskt plugga. Men i teori, om man behöver ett lån, om man vill ha så låg ränta som möjligt, så är CSN way to go. Så plugga, people. Alltså ta vara på det. Alltså, den möjligheten vi har i Sverige finns inte överallt. Alltså, när jag ser varje gång jag är i USA, det får, alltså, folk som bara legitimt, alltså, ja, jag hade velat göra detta med mitt liv, men jag har inte råd att plugga. Och alltså, det är så synd liksom, typ, någon som brinner för någonting, men de har inte råd att plugga, så de jobbar på Taco Bell resten av livet. Alltså, jävlar. Och sen, det är inte aldrig för sent. Jag började plugga när jag var 26? Nej, hur gammal var du? Bro, jag började när jag var 28. Alltså, folk kollar på mig också som att man är... Det sjuka är, alltså, jag tror det här är också en sån kampsportargrej. Alla som har jobbat på något sätt inom frilans eller så, de har haft en karriär som den är inte riktigt så utpräglad som att gå, plugga allt det här, få ett jobb och jobba i samhället. Det är så. Det har vi sett hända många gånger. Men att så satsa på kampsporten och sånt. Hur många gånger har man inte fått höra är du dum i huvudet? Ska du inte börja plugga, börja jobba? Men du ägnar så mycket tid åt någonting du verkligen brinner för, någonting du vill lära dig. Så essentially, hur många vet vi inte som det gick skit för i gymnasiet som tränar? Ja. Men nu har de lärt sig hur man lär sig. Så de ägnar så mycket tid att man lär sig hur man lär sig. Nu kan du sätta vad som helst framför dem. Att så ha en tenta. Jag kommer ihåg när jag skulle skriva min första tenta. Det var bara typ så... Det så kommer lite Jesper. Jag har pluggat, jag har gjort mitt bror. Alla var ett vrak. De var ett vrak. Alltså, så jämför då, gå in i en bur och fightas genom att sätta blyerts mot ett papper. Det är blekna jämförelser. För du säger att du vet, det var lätt. Eller så, du upplever inte att det var så utmanande som det var. När jag slår av dem, hade börjat plugga efter gymnasiet, då kanske det hade varit kaos. Men nu har den här erfarenheten där du har ägnat så mycket tid åt någonting som du bryr dig om. Och nu har du hittat någonting som du bryr dig om tillräckligt mycket i plugget också. Så det blir plötsligt inte det samma sak. Alltså så. Och sen det är ju den där som folk alltid letar efter. Men jag vet inte vad jag vill göra. Jag vet inte om jag vill plugga det, om jag vill plugga det eller om jag vill jobba här. Testa.
Du måste testa. Alltså, du kommer aldrig veta vad du vill göra om du sitter hemma på soffan och bara jag vet inte vad jag vill göra. Du måste gå ut och pröva grejer. Alltså, och plugg, som vi sagt, du får pengar. Ja. Gå och testa. Vad är felet? Jag vet att vad jag vill, det är den sämsta ursäkten någonsin. Det är som, no offense till min kära flickvän, det är som att säga, jag är hungrig men jag vet inte vad jag vill äta. Ja, så du ska bara sitta och svälta. Alltså tills jag kommer med rätt förslag. Hon kanske har det hon protesterar kanske på något som hon bara kör som svältprotest. Det enda jag vet är att hon inte vill äta det jag föreslår. Vilket är allt alltså. Ja. Men faktiskt, alltså, för att jag pluggade många olika grejer. Mm. Liksom, alltså, först typ religion med tanke att bli lärare. Mm. Och sen grafisk design, kulturjournalistik, originalproduktion. Mm. Så inser jag typ, fan, jag trodde grafisk design skulle vara mycket roligare. Mm. Det var det inte. Men jag gillar de här 20% av det. Liksom, det kan jag använda lite mer på typ, kanske inte grafisk design, men loggor. Mm. Och sånt. Och sen så typ, originalproduktion, det här typ. Och sen, detta var lite innan 3D-printing blev en grej. Men liksom typ, det här var också inte heller. Men jag gillade och så hittar man liksom sin väg igenom allting tills man slutligen hamnar där man hör hemma. Mm. Och som du säger, du kan ju plocka lite grejer. Du måste inte ta hela grejen. Ta en delkurs. Ja. Det är ett halvår. Det är ingenting. Mm. Men åtminstone, som, alltså Jasbeck, du satte spiken på huvudet där. Eller är det huvudet på spiken? Eller, skitsamma, ni fattar. Ett av dem är rätt. Och, som vi säger i Malmö, du spikar en bror. Så, det, att just gå ut och testa, det gör i alla fall listan på saker och ting man inte vill göra kortare. Så du tar bort saker. Okay, jag vill inte sitta i fucking postens lager och snyta ut stenhårda svarta kråkor mitt i natten när jag slutar mitt pass. Har jag hört att man gör, allegedly. Jag vill inte jobba på, du vet, Skånemedia. Jag vill inte jobba i hemtjänst. Alltså du vet, alla de här grejerna. Espresso House, du vet. Och då gör åtminstone listan kortare, så hittar man mer och mer. Och sen så lär man känna folk. Alltså jag gick 4 gymnasier. Jag gick 4 olika skolor. Kanske 5 olika klasser. Du vet, när man byter grejer och så, man lär känna folk, man, okej, okay, dessa typerna är så här, okej, okay, dessa, dessa typerna jag umgås med nu i skolan, de har jag aldrig umgåtts med innan, och då lär man hur jag ska prata med dem och vilken, alltså vilken energi man har här, eller och det är det som är så fett med kampsport också, man träffar ju alla typer av människor, alltså, men överlag, alltså träffa människor, den där alltså egenskapen, det kan du inte fuska, du kan inte plugga fram det. Du måste bara gå ut och snacka med människor och fatta, okej, okay, dessa gillar, och du går inte dit med dessa här, han här swishade för en snus, han här köper dig ett hus och du säger ingenting. Mm. Alltså det... jag fattar vad du menar. Men alltså, det är en sak jag upptäckte när jag började plugga var typ så hur socialt handikappad jag var av att ha bara umgåtts med folk som bara tänker och andas kampsport hela tiden. Alltså socialt handikappad, eller socialt begränsad kanske jag ska säga. Och... är det nice eller är det onice att du hänger med folk som inte bara snackar kampsport hela tiden? Ja, det är nice. Det är nice. Jag kan stänga av den hjärnan. Mm. Den aphjärnan. Den där paralysis by analysis. Alltså man, vi snackar. Det är klart, vi pratar lite kampsport så. Men jag går ju inte in på fucking omplata och hålla höften och göra sådana grejer med dem. Så det är skitnice. Och det är så. Det är dessa människorna jag också kommer jobba med sen. Mm. Det är inte nödvändigtvis de människorna jag har umgåtts med hittills i livet. Mm. Men det finns ingenting mer pinsamt än när man träffar någon från typ sådär högstadiet som aldrig slutade sådär socialt utvecklas från typ 15. Mm. Umgås med alltså typ, vadå, du tror hela världen är GB-killar. Och att liksom, så fort du träffar någon utanför det så, är det, så funkar det inte. Yeah. För att de inte förstår dig. Ja, men du förstår inte dem heller. Yeah. Så liksom, vadå, de ska möta dig hela vägen men du ska inte möta dem någonstans mitt emellan. Mm. Det funkar ju inte. Alltså jag är ju härifrån, från Säge, det är över bron. Ja, ja. Alltså det finns grabbar där som har varit Säge sen, alltså nollan. Mm. De gick 0-9 i Säge. Sen de gick ett gymnasiet, sen de softar fortfarande i Säge. En till idag, du hittar han på torget, du vet var han är. Semester för dem att dra till Möllan. Liksom det. Alltså det, på riktigt, det är skam för dem att typ så dra till. Hey, bror, ska vi dra till stan? Nej, man, jag kan inte, jag måste jobba. De som vet, de vet. Ja, yeah, yeah, exakt. De jobben som man inte kan begära semester. Exakt. Men alltså, för att komma full circle också.
alltså det roliga är för att kampsporten får så mycket skit. Det får inte mycket stöd från samhället. Och samhället ser bara våldet. Men de ser inte det här du beskriver, det här du snackar om, den här resan i samhället man kan göra via kampsporten. Vilken vägledning och mentorer man möter på. Hur man upptäcker sig själv och allt det här. Det är helt osynligt. Mm. Och hade vi haft det här snacket offentligt och alltså för att låta öron som behöver höra detta för att höra det, så hade nog jargongen varit helt annorlunda. Ja, jag önskar riksdagen hade lyssnat på detta. Yeah. Liksom det, egentligen, vi har haft så många samtal med unga, alltså både fighters unga som lite äldre, där man bara typ, så här är livslevande bevis på att stereotypen är så fel. Yeah. Liksom. Yeah. Men för att komma till lite andra grejer, vad ersatte du ditt MMA-nörderi med? Vad nördar du dig i nu när du inte är lika besatt och vill titta på MMA hela tiden och sånt? Ska jag skämma ut mig här eller? Hey, alltså, okay, tror mig, vi har nördat ganska så duktigt i podden innan. jag ska spoila mig själv. Vem minns RuneScape? RuneScape på riktigt! Yeah. Alltså, bror. OSRS, man! Det är bäst. Man står och fiskar hela dagarna. Jag spelar. Jag hade en period där jag spelade med mig. Alltså, jag kollar på det på YouTube hela tiden. Jag vet inte, det är övrigt. Mm. Det är bara för man pallar inte put in the grind som de här grabbarna gör. 2000 timmar Ultimate Iron Man och sånt. Bara jag bara ser där levlar. Jag är nöjd där. Men RS gjorde jag. Alltså sen så... Man är bara soft, jag vet inte. Innan jag var alltid igång, pam, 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 kolla kampsport, var ute med kampsport. Nu bara hemma, kolla lite YouTube, random grejer, kolla på någon Will någonting på YouTube som snackar om gym och annat. Alltså det är en helt annan, han flippar och så. Bara helt andra grejer. Alltså det är klart att jag kollar på kampsport fortfarande. Jag kollar ju på när det kommer ut nya matcher och så, snor grejer. Men det är inte hela mitt liv, det är inte hela min värld. Mm. Och sen skolan, det tar över mycket tid ju. Mm. Och sen flickvännen, hur umgås med henne, hon ska också ha sin tid. Mm. Hon är ett bra sätt att släppa av, alltså släppa det där. Så. Sist när jag sprang på dig på Västerhamn så läste du 1984, läste du någonting nytt nu? Nej, jag hade en period där jag läste typ 10 böcker, sen jag bara, nej det blir inte mer böcker. Jag önskar, alltså det är sånt du vet, så vissa grejer man vill lära sina barn i framtiden, det är att de läser böcker med mannen. Alltså jag vet inte, den här luren. Alltså jag har snett på den. Det är den som förstör mitt liv. Mm. Du vet, jag har tagit bort alla appar. Men sen så du vet, ta bort Instagram. Ah, men jag ska bara logga in och lägga upp en bild eller göra någonting. Och sen så fastnar du och sen så tar du bort appen. Alltså det... Har du TikTok? Nej. Ja. Okej, det är starkt av dig. Men Instagram är inte mycket bättre. Nej, bror, Instagram är riktigt dank. Yeah. Alltså, det är det. Alltså det här är vad du kommer att höra från TikTokare. Eller folk som TikTokar. När man beskriver hur feta reels det finns, hur roliga grejer det finns. De bara, ja men det är bara gamla TikToks. Ja, och? Det är ju inte det roliga. Man kan verkligen sitta... Alltså, jag vet inte hur många minuter er tid på toaletten har förskjutits med. Jag kan säga, bror, jag vet inte hur många gånger jag tappar känslan när jag är inne på toaletten. Men är det någonting du kan känna igen? Ja, definitivt. Att benen somnar. Okej, nej. Jag hinner inte. Alltså, antingen kommer min tjej knacka eller min katt kommer. Okej, jag måste gå. Man kan inte få en stund för sig själv. Nej. Vad är det för samhälle? Och jag snär, en av de grejerna jag snär mest på sociala medier är ju hur de bara bombarderar mig med politik. Och jag får lite så här, det är inte politik, det är ideologier som kastas på en. Och nu har jag fattat lite grej. När det kommer en sån här ideologisk video så bara snabbt förbi så slutar de föreslå såna grejer till dig. Yeah. För jag märker att jag blir arg. Och varför är jag arg, man? Varför snär du på vad hon eller han eller den sa? Det är inte ens verkligheten, det är så här. Det är inte ens på riktigt, det är väl på riktigt i någon liten, liten klick någonstans i USA. Men det är inte min verklighet. Alltså, om jag ska kolla på något, jag borde ju kolla på grejer jag tycker är kul för den delen. Men det är där, det är det jag äcklas mest av sociala medier, det är hela detta skitet som håller på att gå igång. Och ja, folk får göra vad de vill, gör en grej, men jag vill inte ha det i mitt liv, för det är bara... Jag märker ibland, det har hänt på typ sparringar, så sitter jag och börjar tänka på sådana grejer som jag ser. Jag bara, mannen, vad håller du på med? Och sen, ja, då får jag checka mig själv och komma tillbaka. Jag säger att det blir jabbad i huvudet 17 gånger till. Ja. Ja, men helt rätt. Det finns inget sämre än när man går runt och så bara ser man någonting. Och så helt plötsligt går man runt och typ stressar över typ Rysslands inrikespolitik. Ja. Vänta, varför stressar jag över detta? Jag är liksom helt känslosamt engagerad i någonting som inte har med mig att göra och jag kan inte påverka det alls.
Och sen så bara snäar jag på det och sen så börjar jag snacka med någon om det och sen så blir det lite fabbel med den personen och bara det handlar ju inte ens om mitt liv. Mm. Och detta är bara någonting som då vill få dig att bara kasta din tid och kasta dina känslor och i slutändan kasta dina pengar på. Mm. Alltså det var ett tag för typ 2 veckor sedan, det kändes som hela internet var så investerade i ett bråk som hände typ i Kentucky vid en båt. Och typ om inte du tyckte så här så var du rasist. Jag bara, men jag känner inte de här personerna, jag vet inte vad de har bråkat om. Varför blev man indi- alltså det är, yeah. det är så sjukt att typ en liten del av världen som man aldrig har varit i helt plötsligt blev det allas värld. Yeah. Jag kan starkt rekommendera, läs inte nyheterna och sök till positiva nyheter. Det gör så stor skillnad, mannen. Jag hittade en tråd häromdagen på Reddit. Mm. Det var en snubbe som låg på svenska subredditen. Positiva saker som har hänt i samhället. Och typ så olika botemedel, statistik som har blivit positiva. Typ så, ja, sådana saker. Alltså så bra man mår av det. Det är helt sjukt. Och de flesta i samhället läser ju bara massa nyheter. Det som säljer är ju bara så tragiska saker eller så konflikter och sånt. Och det får folk att snacka, det fyller kommentarsfälten. Och jag följer dem Good News Network på Facebook också. Det är alltså verkligen sådär, typ denna arten blev från nästan utrotningshotad till nu den lever. Alltså man bara, fan vad kul. Yeah. Uttrar så söta. Liksom det. Men tror ni inte det hade sålt? Tror ni inte det säljer lika bra? Eller? Jag kan säga för någon som jobbar i media, tyvärr, negativ grej. Du kommer få mycket mer klick på det. Jag önskar att det inte var så. Yeah. Och jag försöker balansera det så mycket som möjligt. Men alltså, tyvärr. Folk... Om det hade varit så hade de ju sålt det. Ja, yeah, exakt. Alltså. Det är efterfrågan, liksom. Ja, även om jag önskar att efterfrågan var annorlunda. Men på tal om uttrar och sånt, då, vad är det största djuret du hade besegrat, Ali? Det största djuret jag hade besegrat? Alltså, jag tror inte jag har chans mot en pitbull. Alltså, jag vet inte. En pitbull? Nej, jag klarar inte av det. Mm. Jag är rädd för hundar också. Ja, alltså, bror, det är mellan nästan grej. Ja, jag tänkte, vadå? En arab som är rädd för hundar? Alltså, jag vet inte. Det största djuret jag hade kunnat besegra. Alltså, jag vet inte hur stark en kängur är. Men jag tänker... Bro, de är farliga. Är de? Alltså, jag har en kompis som är en av mina bästa vänner från Australien. Ja. Alltså, de är starka, men de har också klor på sina... Så, och det är det. Och de oftast, så de är typ, de lever ute i outbacken. Mm. Det är väldigt vanligt att de sprider sjukdomar via sår. Så även om du knockar den... Om den river dig så kanske du ändå hamnar på intensiven. Det är poison damage också. Yeah. Poison damage plus 20. Yeah. Alltså, då vill jag säga en silverfisk är typ det största. Nej, man dummar dig på riktigt. Alltså, vi hade William Svärd här förra veckan och han sa typ en stor katt. Jag tror sån här katt som John Jones har du sett dem? De. Alltså realistiskt sett. Är det sån här, jag är inne fight or flight mode? 100%. Och du vet, jag ska döda. Okay, du går in genom en dörr. Dörren stängs bakom dig. Okay, så du har 2 dörrar framför dig. Det är en logga på en katt och en logga på en hund. Du måste gå in där. Du kan inte komma ut förrän du har besegrat en av dem. Vilka av dem väljer du? Katten. Okay. Tvättbjörn då? Man, de luktar inte de illa? Nej, det är kanske skunkar du tänker på. Nej, skunkar. Jag vet inte, en tvättbjörn. Alltså de... Raccoons. De är typ ungefär så. Alltså jag vet inte ens om jag hade klarat... Men de har också poison damage. Har poison damage. Hade ni klarat en bäver? Ja, bara sparka iväg den. Men den har... Ja, fast den är som one trick pony. Den måste få tag i dig, du vet. Men du bara gitar den. Alltså. Ja, den man ska vara försiktig för det är de mastererade platypus. Jag vet inte vad det heter på svenska. Men de har också en sån gift dagger. Oh, banan. Oh. Alltså... Det sjuka är med djurriket. Många djur är inte så stora kanske som man tänker man skulle besegra, men många har ju knivar på sina tassar. Yeah. Det är lite bull alltså. Man, en djur, jag vet inte, jag är ingen djurmänniska alls. Jag vill aldrig ha djur, jag kommer aldrig skaffa djur. Mm. Jag säger det till dig, Therese. Aldrig skaffa en katt. Hon vill ha katt, sånt där. Alltså, tänk när jag ska dra någonstans. Du måste fixa någon som ska ta hand om den. Någon ska mata den. Ta ens äckliga bajs. Zip den. Okay, så det. Då vet jag redan vad din tjej kommer säga. För att det är det hon sa till mig. Jag känner inte för att ta något ljus skit. Jag tar din skit hela tiden. Så. Nej, du har startat kaos. Ja, hon kanske hade sagt det. Ja.
Ja, så inte hund, men en katt, en kanske en liten katt. Ja, en liten katt. Ja, en liten katt. Men jag är allergisk mot dem, så jag vet inte om jag... Den har redan fördel. Du vet att i så fall när den river dig, det blir extra... Om man är allergisk mot katt, om man blir... För att egentligen det man är allergisk mot... Alla tror att det är pälsen, men det är inte pälsen. Ah. Det är ett protein som är i huden. Aha. Och pälsen är ju kopplad till huden. Men... det här proteinet, de kliar ju sig själva hela tiden, så de har ofta det på sina klor. Men varför vill katter alltid gå till den som inte vill ha katten? Alltså, de vill alltid, hennes föräldrars katter vill alltid komma till mig. Men, alltså, du vet att jag inte diggar dig, så ändå du vill gå till henne där borta. Katter är sådana opposite djur. De, alltså, de är för kroppsligandet av never let them know your next move. Ah. Liksom, de bara, ah, han står där borta i hörnet. Han ska jag tvinga klappa mig. Jag puttar som foten, akta dig. Det går lönt att komma närmare. Ah, nej, inga djur. Okej. Okay. Inte en sköldpadda eller någonting sånt heller? Nej, inga djur. Och inget hus. Mm. Det är också bestämt. Vi ska aldrig skaffa hus. Palla inte med hus. Alltså, tänk hur många timmar du måste lägga ner på att jobba på ditt hus. Alltså, jag hade hellre gått och tränat, gått till stan, gå och göra grejer. Mm. Alltså, det enda sättet jag hade kunnat skaffa ett hus, det är om jag har så mycket pengar så någon tar hand om mitt hus. Mm. Annars jag skaffar aldrig hus. Kanske radhus. Jag vet inte om det är lika mycket, lika omständigt. Måste vara lite mindre. Ja. Kan jag tänka när man inte har en stor tomt. Och jag tror man, jag tror det är sån, alla kommer till en viss ålder där man plötsligt börjar bry sig om att sköta en gräsmatta. Man börjar plantera växter och sånt. Oh, och såna saker. Ja, du vill ha ett äppelträd, du går ut och kollar på dina äpplen och bara, wow, det här är liksom mitt arbete. Jag bor i lägenhet, men jag har min basilikaplanta. Och nej, sånt. Du, det, han, är bara, han är bara 50 år gammal. Och jag har citronen. Men de citronerna blir bara så små. Jag vet inte om man kan äta dem. Alltså, riktigt. Ja. Hur stor är krukan du har? För att ibland så måste man, alltså så som den växer, man ska få större och större kruka. Sånt också, så alltså jag har en riktigt stor kruka, men den är i en sån plast, den jag fick den i. Ja, ta av den, för den slutar ju växa därifrån. Men, det är inte självklart. Alltså, nej, det här, jag visste inte. Therese säger hela tiden, ja men du måste ha kvar den i den plasten för den ska göra någonting med rötter och sånt. Okay, ja, ja den håller rötterna på plats och de inte växer mer, visst. Men... Ja, men den vet hon. Allt från Sebastian. Ja, yeah, exakt. Får komma hem nu, du Therese. Floristen. Sebbe sa detta liksom. Men hon tar hand om dem så jag vill inte börja, du vet, så att säga grejer. För då, aj, kom, du vattnar blommorna själv. Du vet. Så man avstår hellre. Det får där jag skiter i. Ja. All right, men innan vi går till veckans käftsmäll, har du något budskap du vill lämna lyssnarna med? Det var, alltså, tiden har verkligen bara flugit förbi, för det var ett rent nöje. Vad har vi för budskap? Hade något på tankarna. Ja, Redline är bästa klubben, men kom och träna. Alltså på riktigt, kom och träna. Jag ska göra reklam för min klubb, för den är dunder. Alltså Redline, vi kommer... Inom kort gå om alla klubbar i Sverige och sen så går vi om alla klubbar i Europa och sen så blir vi top gym. Akira är next level. Alltså det har aldrig kommit någon till vår klubb och sagt att vår tränare är sämre än, eller är dålig på något sätt. Mm. Alltså Akira är så sjuk. Så jag vet inte, jag kan inte förklara. När det kommer till fighting, han kan allt. Mm. Alltså han kan grappling, han kan brottning, han kan vägg, han kan allting. Jag vet inte hur han kan det, men han kan det. Johannes, alltså han är den tränaren jag har tränat med längst av alla, så han är sjuk tränare. Han utbildad civilingenjör egentligen, eller? Han har läst någon programmering och såna grejer. Ja, men han hoppade av sin sista termin och han bara sket i det för han ville köra kampsport. Alltså han är galen. Han och Faraj, ni har ju kommit på ett riktigt bra program nu som vi kör på klubben. Mm. Så alltså det är riktigt, det går riktigt bra för oss. Så grapplers, kom gärna och ge oss lite mer grappling. För alla som kör hos oss är typ MMA-snubbar som kör grappling. Jag hade gärna velat ha alltså grappers som bara maxar mig varje dag. Jag kommer inte maxa det, men jag kan avslöja nu att jag har faktiskt planerat att börja på Redline i oktober. Jag saknade så mycket och det fanns lite planer på lite andra MMA-saker i Malmö, men det har ändrats så jag måste få mitt MMA-utlopp. Det är min tanke. September är kaos för mig, men efter det bro, så... Du kommer ha sån target på din rygg. Ja, jag vet. Nej, jag ska... Tänk dig så många casuals på klubben och sånt som känner, är inte det här MMA?
MMA-snubben, du vet så. Och så kan man säga typ såhär, bror, det var jag som strappade ut han MMA-snubben och så. Ja, så exakt, jag vet att det var inte kul sist. Oh, damn, alltså, jag trodde typ, här kommer jag som reporter, de kommer hålla tillbaka lite grann. De höll inte tillbaka. Folk var bitter, mannen. Jo, alltså första 5 minuterna med första killen, jag har ett cut. Ja. Liksom, jag lämnade mattan ganska så slagen. Alltså det var bull. Jag var inte på mattan den kvällen. Det var du inte. Nej, men var det där var det var, han kom på fredagssparringen. Ja, bror. Vi var mest där för att filma, så tänkte jag, de fattar att jag inte är pro. De kommer inte köra 100%. Nej, men det var så Jonkare du körde med. Vi kan ta det sen. Och sen Carlos. Sjuk. Alltså, jag har snackat tillräckligt gott om han, men en är boxare och söker en utav 5 som har haft världsmästare i Sverige. Alltså, vad gör ni? Och går ni och tränar? Han har Sven Fuling. Alltså, kom och kör. Tro mig, denna killen kan. Ziad, jag har inte kört så jättemycket med Ziad, men vi har SM-mästare i thai-boxning. Så kom. Och, är det kamera där? Ja. Proffsboxare.se. Tack så hemskt mycket. Som ni snackar, folk stöttar inte Fighters Sverige. Dessa är grabbarna gör det. Och de har dunder produkter. Speciellt deras punktskydd. Alltså, det är de. Loblo. Ja, de är dunder. Skaffa dem. Om ni ska skaffa några punktskydd, Loblo är bästa. Glöm de där andra. Jag vet inte, från Umpu eller vad de har. De är de bästa punktskydden. Orkbite. Kommer inte ihåg Orkbite? Jag minns Orkbite. Jag fick ingen reaktion. Tungt, mannen. Fan, fett. Det är fett, alltså verkligen sponsorer behövs. Holla at me. ALMOYAZ på Instagram om ni vill ha någon som deppar er. Där har ni det. Jag ska fightas 9 september, det finns fortfarande tid. Och flera gånger till i år om man tänker på sånt här. Flera gånger till. All right, men då har vi något. Veckans käftsmäll. Vill du köra först, gästerna först? Nej, ni får köra. Okej, ska jag börja? Jag kör. Nej, jag har 2. Min första käftsmäll går till min grannes barn som jag har gått upp flera gånger och klagat. Alltså, jag, du vet sådana intrusive thoughts som kommer när man bara inser, wow, jag borde inte ens tänka på det här. Men det var för många gånger, jag växt klockan 7 på morgonen och bara, ha koll på din unge, för att nu är detta stadigt och typ, ska jag försöka somna om? Eller ska jag gå upp och klacka på och liksom be, hallå? För att jag vet exakt vad jag kommer få för reaktion. Så det är den första. Veckans käftsmäll. Min andra käftsmäll går till byggarbetarna som håller på i gården mitt emot. Och det är av samma anledning där. Jag vet att ni inte får lov att börja innan 8. Men det gör de, fan ta mig. Och jag gillar gärna att ha, jag vill hellre ha det lite mer kyligt än varmt när jag sover. Så jag har jättegärna fönstret ut mot gården öppen. Och det har jag ångrat så många dagar i rad. Och det är sjukt frustrerande. Och så till de byggarbetarna. Vad fan, vänta till 8. Veckans käftsmäll. Ja, jag kör en generell, riktigt så lågt hängande frukt. Och det är i så fall Skånetrafiken. Alltså, de lämnar mycket att önska. Skånetrafiken, vissa dagar går inte viktiga bussar. De går inte i tid. Tågen går lite hur som har var. Alltså, tågen, bror, kunde lika bra inte existera i vissa dagar. Alltså, jag har tur att när jag pendlar till Lund, bror, jag kan gå dit med cykel, jag kan ta mig dit till fots, bil, tåg, buss. Duvor kan lyfta mig från Malmö. Men det finns de som bor lite så avskilda ställen i Skåne. Och du vet, när jag jobbar på sjukhuset så är det vissa som bor, alltså så, jag kan inte nämna de byhålorna de bor i. Jag vet inte hur många gånger de sitter där efter deras pass, de bara sitter och bara, jag bara, har inte du slutat redan? De bara, ja, fast tågen. Jag bara, vad är det med tågen? De bara, ja, jag vet inte när de kommer börja gå igen. Jag bara, va? Så okej, att de är försenade, att de är inställda med mannen. Att du inte vet när de ska börja gå igen. Så du får betala hyra nu på sjukhuset för du bor här just nu. Yeah. Så det är Skånetrafiken ska ha en fet käftsmäll. Veckans käftsmäll. Helt rätt, helt rätt. Och det liksom,
de gör det så jobbigt som möjligt om man ska ens försöka, för att man kan typ få ersättning och sånt. Mm. Men de gör det så jobbigt för dig att söka ersättningen att man skiter i det. Så yeah. Ja, verkligen, håller med då. Så smutsigt alltså. Ska jag kicka min? Ja. Yeah. Okej. Okay. Lite fire här tänkte jag. Ja, yeah, bring it. Fuck Israel, länge lever Palestina. Oj! Veckans käftsmäll. Jag tror det kommer vara den mest hyllade käftsmällen vi har haft på länge. Ja, alltså man är, folk är i komplicerad situation. Håll käften. De, alltså lek inte dumman, det är så här invaderade. Det är som att säga, ja men du, Hitler var en, och Nazi-Tyskland, det var en komplicerad situation. Alltså. Vad snackar du om? Mm. Nej, de invaderade folk, men de har ockuperat ett helt land i hur många år som helst. Folk lever alltså under minimum, långt, långt under minimum. Mm. Och ni, folk här kommer och bölar, inte för att det är rätt som händer i Ukraina. Och det är inte ens därför jag säger det, jag bara drar parallellen just nu för det är väldigt relevant. Och säger de den invasionen, alltså folk har det, folk i Sverige fattar inte. Det är vi snackar om pengar och plugg och sånt, vi får pengar och plugg där. Folk har inte vatten att dricka. Mm. Skäms ni inte, man? Skäms ni inte? Mm. Säg inte till mig det är komplicerat på något sätt. För folk lider som inget annat där nere. Ja, det är så verkligen. Man märkte verkligen. Publiken här i studion håller med. Man märker verkligen just med Ukraina-konflikten. Jag fattar att de är grannar, de är nära. Det är liksom mycket, mycket mer relaterbart. Men man märkte tydligt, det blev så. När de vita plötsligt. Alltså, jag är inte rasist på något sätt. Jag försöker inte skapa klyftor. Men det kändes lite så. Alltså, jag fick den magkänslan typ så. Fan vad, vilket stöd de fick plötsligt i Ukraina med så många länder, alltså vare sig det är Mellanöstern, Afrika, du vet, Latinamerika som lider och har det skit och som vi tjänar pengar på deras lidande och vi inte bryr oss om. Jag minns det var till och med någon politiker, någon svensk politiker som sa någonting i stil med, men de är som oss bara, ja, aha, så de som kommer från Syrien är inte som oss på något sätt. Ja. Mannen, folk tjänar dumma pengar på det, folk tjänar dumma, det är det handlar om, det handlar om bara om makt. Mm. Alltså folk, och läget där, ja, det är klart, jag tycker så, jag är en väldigt människa som känner för andra folk. Alltså jag vill, jag får fett dåligt samvete när jag säger någonting fel och bara tänker, övertänker efter. Och jag vet att de mådde dåligt av det. Alltså jag vet att folk lider där nere i Ukraina och jag hoppas allt det bästa och allting löser sig verkligen från botten av mitt hjärta. Mm. Men jag vet också att folk tjänar pengar på dem. Mm. Och att våra skattepengar åker också dit. Alltså detta här är någonting som hetsas upp. Men bara tänk på det palestinska folket. Men jag är från Libanon. Mm. Alltså vi har också blivit invaderade av Israel. Alltså jag har haft släktingar som har dött i det kriget. Så jag vill någonting ska lösas. Jag förstår att folk som bor där nu, dessa israeler, jag tycker inte heller de ska skickas hem, men någonting måste lösas. Mm. Alltså ni kan inte ha ett sånt, vad kallas det, apartheid. Yeah. Ja, alltså ni kan inte ha det i ett samhälle. Det är vanliga människor, de känner, de blöder, de gråter som ni gör. Om man ska vara så mild som möjligt, kanske typ, vad sägs om de gränserna som var överenskomna på 60-talet som inte alls har hållits, alltså om man ska vara så mild som möjligt i det. Mm. Bara, alltså du vet, vi har inget, jag har ingenting emot någons religion, det har ingenting med judar att göra, verkligen inte. Det har med folk som tjänar pengar på detta här. Jag är emot, vad kallas etablissemanget? Etablissemanget. Yeah. Det är folk som tjänar dumma pengar. Vanliga människor som jag, du och han, Ali och alla andra här i stan. Men vi vill bara ta bussen, gå till skolan, äta, göra vår grej. Alltså, vi vill inte ha krig. Mm. Vi vill bara leva vanligt. Mm. Det är inget mer än så. Var det inte lite fakt också när grejerna hände i Ukraina? Att det börjar kännas mer och mer verkligt. Att typ så, oh shit, det här händer nära oss. Mm. Och det fick man att tänka på som mannen, alla våra föräldrar som flydde krig. De känner det här på riktigt. Mm. Alltså så här, och det här är vad de lever med varje dag. Mm. Alltså, jag var i kriget då 2006 i Libanon. Mm. När de bombade och hade sig. Och det var en bomb som kom inte så långt ifrån oss. Ska jag säga. Och det skakade hela huset och allting. Alltså, jag var liten, jag var 10. Jag fattade inte riktigt. Men nu när jag tänker efter, alltså bara, man, jag hade dött. Hela min släkt hade kunnat dö. Mm. Alltså det är en fuck grej, man. Det Det är synd om barnen, det är synd om vuxna, det är synd om äldre, det är synd om alla som är involverade. Det är synd om dem från Israel, för de fattar inte, de vet inte bättre. De har blivit
hjärntvättade på ett sätt. Mm. Propagandan där är sjuk. Mm. Faktiskt, ja. Och jag ska inte säga att vi araber inte har blivit hjärntvättade på vårt sätt också. Jag säger inte att vi är helt, helt goda och fina på det sättet. Det är vi inte heller. Men vi alla måste bara kunna komma överens lite. Mm. Alltså, vi vill bara leva vanliga liv. Ingen vill... Alltså klart vissa vill ha hjärts och allt sånt här, men det är en väldigt liten procent. De flesta folken vill bara ta hand om sina barn. Man. Mm. Inte mycket mer än så. Leva ett gott liv. Och det är någonting som folk oavsett etnicitet, religion, vad som helst, det är det som 95% av alla vill. Mm. Verkligen. Det är de enkla grejerna. Mm. Helt rätt. Ali, otroligt givande samtal på väldigt många fronter. Ja, alltså egentligen det känns som vi hade kunnat sitta en och en halv timme till och fortsätta kackla vidare RuneScape, Skyrim, allt möjligt liksom. Det. Men ja, vi ska i alla fall se till att checka in Fight Club Rush 17 i Uppsala där du möter Kevin Osorio. Och ja, nu blir det på Aftonbladet Plus. Innan var det, tror jag skulle vara på Fight Pass när du mötte Shoaib. Ja, jag vet inte riktigt. Jag tyckte postern var det. Ja, men det står Aftonbladet, så jag vet inte. Ja, det nya gör det, men jag får med att eftersom han är Uppsala kille att den var lite högre, men ja. Hur som helst. Så jag är inte där. Ah, oh, fuck. Man. Ja. Man är hämtat tillbaka mig i Zlatko. Jo. Vi ska göra show till dig, man. Vad händer? Det gör du varje gång. Det gör du varje gång. Ja. Men ja, 9 september. Kommer vara superkul att se dig. Jättekul att ha dig i studion, den första av många, många besök jag ser redan nu. Och till alla som lyssnade, ni är real ones, och ni som kollar detta på YouTube, ni är ännu mer real ones. Vad ska de likea, subscriba? Likea, subscriba, följ Almoyaz på Insta. Med i. Yeah. Almoyaz med i. Ali Faraj. Ja, nej, bror, de här för mig. Våra socials är så kopplade till Chessmanspodden vid detta läget, så det så behövs inte. Nej, det bara följ mig i så fall. Ja, exakt, exakt. Ni följer redan oss. All right, men ja, missa inte Alis match, och vi tackar så mycket för oss och hörs i nästa avsnitt. Ciao!